Det är en musikal, men den har också ganska mycket spelscener. Okej, jag är regissör och författare. Det är okej. Som är väljobbade och arbetade med samma omsorg som musiknumren. Jag spelar Cheech. Cheech, herr Cheech. Nej, inte herr Cheech. Bara Cheech. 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 Han är en gangster som... har en talang som han aldrig har stimulerat, tror jag. Nämligen att han kan skriva. Sätt dig och läs en tidning eller något och så låter du mig skriva. Jag vet hur folk pratar. Vad fan glor du på? Cheech steppar. Det var ju svårt för mig då att lära sig steppa. Nu är det reducerat till en hanterbar längd. Koreografen ville att jag skulle glida in på scenen. Och jag trodde att man skulle glida på häl och tå. Och jag grejade inte det, så hon började scratcha det där. Och jag tänkte att jag vill nog gärna glida. Men till slut så bara kastade jag mig in. De gjorde en glid som jag ungefär glider på skorna. Och då funkade det. Så att, de var jätteimponerade. Men jag vet inte om jag gör rätt. Men det ser assnyggt ut.